en plats kvar. Men två killar. Johan och Kristoffer. Ni ska träffa juryn. Ja, deras föraningar stämde. Och nu står det mellan de två yngsta i årets Idol om att ta den sista platsen till kvalet. Det känns som det kan gå hur som helst. Sorry. Det känns som det kan gå hur som helst. Ja. Jag vill jättegärna gå vidare. Det hade varit riktigt roligt. Klart att när man står på mållinjen så vill man gärna komma ett steg längre liksom. Jag vet inte om jag kommer att gå vidare inte, men jag har en liten känsla att säga att chansen är i alla fall ganska stor. Så jag hoppas verkligen på det. Tjena. Tjena. Ja, sitter vi här. En plats kvar. Ja. Det har varit jättemånga bra i år och det känns jobbigt att sitta här och välja och vraka mellan så många talanger. Faktiskt bättre än någonsin tycker jag i Idol. Vilket gör det här väldigt tufft. Vi kan bara skicka vidare 16 personer. Jag ska börja med dig lite, Kristoffer. Du har ett fantastiskt uttryck. Du har en stark karisma. Och du har en bra röst. Det är något stjärnämne över dig. Kristoffer har ju en otrolig utstrålning. Och cool röst. Cause you are the same as me, but I'm your knee. Kristoffer kom in och helt plötsligt var Globen Staples Center i LA. Och jag kunde lika gärna säga Tuba Stank eller något annat stort amerikanskt band. Han hade en väldig övertygelse i rösten och jag var väldigt förvånad. Och helt ostörd i ögonen. Ja, ja, fantastiskt. Jag tyckte han tog ett jättekliv. Johan, ja. Du kom in här på sista chansen. Han kommer gå långt den här killen. Nej. Han är kanske inte redo bara. Är du verkligen 16? Jag är 16 år. Ja. Du sjunger bra. Ja. Du vet hur man tar en publik. Du är bra på scenen. Du är en av de yngsta i tävlingen. Ja. Och också en av de bästa. I heard her say. Men frågan är återigen om du är redo för det här. Jag tycker det. Du tycker det. Om du inte skulle komma med. Ja. Skulle du söka nästa år då? Jag vet inte, kanske. Jag tror det. Den personen som kniper den sista platsen till kvalet i Idol 2008 är... Sista att ta sig vidare till kvalet är... Juryn tycker om mig och jag vet att det är... Jag vet inte vad man ska säga om Johan Palm. Det är ju bara liksom, man vill ju bara adoptera och ta hem och säga liksom, här är min son och så är han så musikalisk. Det är helt sjukt. Ah. Alla borde ha en Johan Palmsson som håller på med musik. Kan man beställa dem på internet?